Kari, Trui. Trui var. Kari Kari gör det. Det är kvar för kors för Elmo och statue så får jag ett memory och till all turns. Är det once per turn alltså? Nej, men jag måste suspenda henne för att få memory. Okej. Ja. Nej, my turn. Ta kort upp. Vi spelar sen i 3. Och uttryckte min Armadillomon till Digimon. I 2. Han sa sån här namnet till honom är Armadillomon så kan han utveckla av honom i 2. Alltså det är sån armor. Det var utveckla av. Ja. Kan det speciella är vi honom ability? Första armor perch som ger han som vill släta över det av liksom bara topp kort det av och han löper bra så minus av 3000 är en suspenda av Digimon. Så han löper bra. Minus av 3000. Ja. Så vill det som är. Jag hade bara göra det simpelt. Jag får bara göra en Cody Hida. Tamers? Nej. Inte nu? Det är hela. Det heter hur? Jag får löpa till security. Det var det. Och här är en tamer. Så hvis jag har en lockmount så kan jag spela en outchippes. Jag spelar en go. Och kan vi det Kari? Och så spände jag den. Så jag får ett memory. Sen då gick. Okej. Så spelar det snart 2. Ett memory. Här. Och han fyller upp det. Ja. Upp. Jesus. Så säger jag att jag är färdig att Digimon. 2 Chongmon till Sefirmon. Det är och effekten genererar och så ja, det är det Zoe. Ja. So och så spände. Jag löper security. Look. 4000. Han lever. Man. Jag spelar nog minst en tamer så där. Ja. Kom on. Ja, det är bra, okej? Ja. Nej, så lägger vi åter security i honom. För det. Nej, jag var security. Det går så där jag brukar i alla fall. Ja. Jag spelar en tamer i 24. För det. Här är alltså Troy. Och så har vi ett chat. Det har vi en golan Digimon ute. Ja. Upp. Upp. Oha. Och det är helt visst det. Ja. Det är nog bara löjda tråkigt. Jag spelar här. Vi får det. Hatch Tiger. TK. TK var det. Come on, man. Alltså TJ här. Ja, TJ här, men... Då stämmer för det här. Kit tie, Axon. Look at your then reveal one card. Okay, if it's yellow. Okay. Du ska inte visa en. Självt om du kör gold to lie eller för sig. Ska ta ett kort. Ja, men vi må nog bara säga Lockman. Ja. Till hatta som att ta missa kors från security. Ja, här gör det. Shit.
Så är det om jag vill bruka den nu. Att man vill ha levlar upp till tuktaren. Det är ganska smart, ja. Jag hade eftersom du har memory timer så jag får levlar upp det. Du tar ju och så får jag hittar tar jag gott upp så får jag och så blandar du Westburn. Ja. Det är så bara blandas. Kanske äga kvarsanter. Och så var en så var det nog med Jesus. Nej. Det spelar shoot va. Det är att spela loppmat som jag kan heja och vi ska swida med security card så får jag och hand is play så får jag ett security. Jag recovery. Jag glömde faktiskt alla bara men det är färre. Det är färre. Jag öppnar för spänt. Spänt ut. Kort upp. Nej, jag får bara utveckla min Digimon till Shakomon i hurra. Och bara ta en utveckla så får jag recovery. Det är bara att ta en DNA Digimon så kan det köra en Digimon så där i handen. Och så DP här resten så 8000. Nej, jag har så 8 här men tar för på 3 väckna. Okej. Jag ska efter chat och kolla nu där. Ja. Och det är inte av security. Och jag tror att jag har 3 eller minus security cards för ett eget kort. Och så kör vi han, men det är färdig att Loppman med min första rookie. Ja. Som är så okej. Oj, passar som var grant på det. Det färra nog han nu är emot. Det tror jag är okej. Var skatt? Är före att lejpa security. Ja. Det är en hexablamon. Wow. Ja, okej. Oj, alltså. Och så vill jag gärna det här kvinnade om jag ska huxa om. Ja, det tar jag bara. Tjo. Här. Fake. Back memory. Inför det på security vi nej, det är det. Jag kommer att tänka på. Där. Jag hade kod in nummer 2. True memory. Det är det. Kort upp. Utvecklas ner. Jag får utveckla min Shakomon till hexablamon. Det var det. Ja, just det. Snyggt det för sån här loppman till dig. Ja, bara 2000. Till dock till den här effekten vi sån här ger minus 3009. Så jag får like på A till security. Ja, han släpper ja, och så trash in digi sources just now. Och chit skirt och sån här jamming nu. Du hör inte vi onko Digimon. Ja. Alltså är det bara en Digimon vi Digimon så att men visst du har en Digimon vi onko Digivolutions för en jamming. Jeez.
Freaking lappman så vi vill trycka gör det till alla vi. Jesus. Jag hade ett check som gör det, jag vet inte ska ta mer. Nej. Jag skulle bli scared when I had the chance. Yeah. Och så det heter. Du gör det. Så det är twin tours så. Hej. Okej. Thank you. Du drar sidor. Jesper. Ja, men du är just några så inte alla vet jag så. Nej. Okej. 2 av 2 an. Japp. Först upp. Hämta upp. Spännande. Aktivt tunna Digimon när vi angår Digiversions kunde inte löpa eller locka. Ta mig till blavan ut. Jag visste. Och hur snäck vi är Hexa Blå? 1000. Försöker rädda det rätt. Ja. För att tejpa security. Ja. Vibrant Breath. I släppte... Du måste välja. Hur ska jag toucha? Jag väljer bara till en hybrid av toucha. Här. Ja. Att det var... Oh my god. Hej, jag lobbar ju av i min freaking loppman i Janne. Så jag ska inte så nekva för det bättre jag kan nu. Så för jag att i stegen. Tacka. Mastemon. Man nog tacka. Kori. Det får faktiskt att tacka. Okej, så är det. Att det för 2. Ja, 2. Och så blev det bara security. 8000. Oh my god. Ja, här. Så 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Is it time? 10. Man väljer att göra det här. Ja, de har varit från här. Det får så jokes här för det. Men jag har alltid bara göra det här. Efter flera startar nu. Här. 4-8. Så tog 5 nu. Det blir det. Här, och jag får recovery 1. Motors. Ja, skors upp. Ansuspende. Recordisen ut. Film. Alright. Så det är här sån här Leomon där. Han är 5000. Perfekt. Så jag får utveckla min Armadillomon till Rapidmon. Ja, han är det här. Ja, det är hela där 5000 suspended thing. Så första klon han utvecklar är suspended för först timer jag har vi kan du suspenda en Digimon. Jag har en Digimon. Det är så suspended twin Fabian. Lusimon. Ja. Och så från där så upp till 30 Digimonars på minus 5000. Så typ på minus 5000. Ja, 5 på minus 5000. Ja. Så det är personer nu. Lusimon. 5000. Det är nog bara fri till ett... Han kan skjuta glass. Kan han vara uteklara? Nej, han kan inte uteglass den där. Han kan uteklara den. Så ja, alltså, jag kan läsa att jag kan ständer all turns.
this Digimon can only digivolve into Digimon with Lucimon in their names. Ja. Så han får ikke noe inherent effekt. Nei, ikke så Nei. han tenker over glunner. Så, ja, jeg har 8 memory. Og jeg får bare... Jeg får bare løpe av til security. Minus of 5,000 av den her. Oh, vad är detta? One of your opponent's Digimon gets minus 6,000 DP. Ja. Och jag släpper jag få en 6,000 DP ut. Men Arne glömde så får jag snabbt tappa den här för jag får ett memory. Ja. Så är färdig bara att Det är ner 6,000. Ja. Andra. Och så får jag köra en ut som är... Det är inte sjukt att föra ut. Jag har faktiskt inte att... Inte så snart. Vill jag leva mig ut? Han är 5,000. Jag vill ha en hybrid ut på honom. Så för den bättre hybrid har vi ute. Ja, det är bara att han som är 6,000. Så tar vi hässen. Och så får jag ett memory för Harry. Ja. Okej, jag spelar bara en... Jag stämmer ner. Oh, classic. Ah, shit. Detta. Är det en kurs som jag kunde finna upp nu som hej kunna veta. Men jag hade inte rätt av dem. I don't think so. Detta kan vi komma på vad vi hattar. Det är väl jävla cool. Det är väl cool. Det är väl så cool. Alltså, det är väl inte one combo hvis det här kostar råvast. Men det är bara att se akkurat det här kostar råvast. Jag vet inte vad kostar så. Det är väl det sjukaste. Especially gambling man Asper. Det är spurgen. Du är inte tycker på att du däck Asper. Alltså hit är inte, jag kan göra 2 plays här. Hit är lite inte vara safe. I think jag lite inte vara safe. Som gör att jag har en teensy tight lite inte chans att vinna. Hvis du inte vinner nästa runda. Men detta, väl hit. Det är så lite chanser. Det är mikroskopiska chanser, men det är så sjukt. Okej, vi prövar det här. Om vi känner. Det är näkra möjliga så vi får så. Jag kan gå och se resolva så kors. Det är färre att det inte var vad. Sephiroth till Lady Devilmon. Det är 3. Och så får jag kors åpa till Digimon. Ja. Och så ska jag trasha mer ett kors. Och nu är det så att först att jag valde inte hämta taktiken så har jag hittat korset väck som är Armadillomon. Ett av alternativen är jag ska att hämta den istället för det. Eller inte bara till hämta den istället för det. Men nej, till här. Och så släpper jag 8, 2, jag får mitt play. Jag fick inte gå upp som jag jobbar på. Och jag fick faktiskt inte så flatt som ett Angel eller Archangel eller Fallen Angel. Så jag får faktiskt inte. Alla kom faktiskt inte vara. Okay. I took a gamble and I lost Digilia. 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 Det var det vi. Good point, Larry. Yeah. Jag tror du säger det. Det var det ju gör. Det var det då. Det vet. Du var clever as well. Last opportunity. Ja, det var det. Nå, jag lägger ju security till att det kan. Jag kan. 6,000. Ja, okej, bara.
Bara 6000, okej. Ja, jag hade med Armadillomon så är ni då. Nej. Det här ska just Armadillomon. Men så färdig är så säger jag pass. Really? Först upp. Nu du har en Digimon Onka Digivolutions för 2 Myra. Yes. Det är först absolut sämre som du brukar nu va. Lite kul. Nej. Då som man är touch 1000, inte? Touch, ja. 20 000. Touch 1000. Jag gillar bara att Skuddy och jag ger honom minus 3000. Så han tjej 1000. 3000, så nu är han tjej. Ja. Så har jag väntat här sån. Och här får jag och här var hon själv, Zoe. Här, och tar jag spelet här så kan jag searcha för hybrid. Och tar jag ett remova. Här tar jag test 2 Georgia Crud. Så släpper jag ut här. Det är ett ungan hybrid. Så kanske jag märkt det. Det är kanske ordentligt. Ja. Hej. Kitt träffar jag rätt, Asbjörn. Ja? Kitt träffar jag rätt. Vänta. Varför är det tycker? Ja. Ja, så. Ja, så nice. Woo! Ett annat säger är träffar rätt. 2 security checks att rätt. Så wait a minute. Att joke för flat ner. Ja, men jag skulle läsa i sin tur här. Det är inte Digimon längre. Jag rockar vid. Alright, jag får bara utla här. 2. Så för spela Hesen 2. Oh shit. I'm in a pickle now. Och så brukar Iceball. Att en Digimon att lägga på A. Kostar 2 det där. Kostar 2 kan vara. Så här jag får här. Fyra nu. Och hämta upp. Och hämta här. Hej. Nå. Men här kom 8 kort med to the rescue. Not one single card. Away! Get in there! Hey. Först upp. Ja, nu är det för sent nu. Det är för sent, ja. Ja, men jag har bara 2 memory, så det är bara 8 sista ting jag kan göra. Och det är next level, Levi. Det är next level. Okej. Nej, jag kanske kommer göra det. Nevermind. Ja, det kan ju vara. Kostar 2, jag tror. Ja. Jag vill känna att jag har för det bara. Jag smäller hit om med den här stottliga. Jag tror det kostar väldigt väl, men jag snäga. Ja. Det är så jävligt det är att hästen inte säger. Jag lovar väl livande till är fine benefit av honom. Jag vet hur så man säger. Är fine neckmar benefit av honom. Jag var nu det. Kanske utvecklat näga. Det är det bästa vi har då.
ja. Så, vit. Sida. Ja, här är inte stor kolor. Vi får nog ha här. Det är så gott, han gör sin memory. Vad ska vi får lura? Det är sort jag kanske inte vad var häst nedlångt långt för. Ja, men så är bara tänka det. Så lägger vi då. Kostar 2. Så är outjourn kommer kitchen och det. 5000. 5000 tack. Ja, dusch. Ja, men så får jag spela då enaste nej, det är inte det. Men pretty much det enaste första jag gjort med. Dead or Alive! Kan vara det här. Spel en level 5. Spel en purple level 5 Digimon from your trash. Ja. Det är så väl. Men visst du har touchat dem här att det är här. Jag ska så hej gott. Så hej gott spel. I lose man. Ja. Vi ställer. Men här är Chaos Mode. Lose man. Ja. Han är en level 5. Ja. Det är det korset så skickligt gott. Och han har vi här. Och han är satt sig på att få Janne. Shit. Men det är friktigt bäckan inte. Hur snäckar det där? Han kostar friktigt 8. Det är så. God, okej. Ja. Ja. Nej, jag kan säga det där. Jag var inte att vi är. Spel som är färd. Kanske det här hade liksom... Du snutte med vad nu? Ja, då suckar Levi. Ja. Kort nu. Next level game. Hej, vi next level. Nej, det suckar jag att lägga av. Till att... Jag utvecklade den här. Chakamon. Vi tror. Han sa tänker att som Digimon onkon Digivolution får minus 8 security attack. Ugly. Skikla cola. All right, if I live på tut security. Lo and behold, nej. Armadillomon. Alla. Jag var där. Armadillomon. Ja. Jag skulle lite det så att. Men du har ju där gott security, ta i level. Ja, det var klart. Ja.